Spänningsromaner, det är en svår genre. Det är ju faktiskt inte så enkelt som att har man bara en bra intrig så ger sig allting av sig självt sen. Utan det, det vet man ju som läsare när man har läst spänningsromaner, att det finns väldigt mycket skräp i genren. Men sen finns det ett och annat guldkorn också och de får man verkligen glädja sig åt. Ett sånt guldkorn det är De otrogna av Andreas Norman. Och Andreas Norman debuterade när han var 20 som poet och sen började han arbeta på UD. Och I egenskap av UD-tjänsteman blev han utsänd till Thailand efter tsunamikatastrofen och var en av dem som hjälpte svenskar på plats. Förtvivlade, upprivna svenskar som försökte leta rätt på sina anhöriga. Ehm, och han skrev så småningom en bok om sina upplevelser som heter 9,3 på Richterskalan som är en fruktansvärd uppgörelse med ett departement som stod helt handfallet, med chefer som ska försöka göra sig karriär på den här katastrofen och också med sin egen oro och förtvivlan och maktlöshet. Sen skrev han en spänningsroman, En rasande eld, där vi mötte Bente Jensen som arbetar som säkerhets... ja, vad ska man säga, spion kanske man skulle kunna säga. Och det var en alldeles lysande debut i, i spänningsgenren och nu följer Andreas Norman upp den boken med De otrogna, som, där vi återigen möter Bente Jensen. Bente är nu, hon är chef för ett, en väldigt, en väldigt hemlig eh, säkerhetsgrupp som sitter i Bryssel. Hon är gift med Fredrik som arbetar på något företag och de har två söner. Och Bente hon har utåt sett och så är hon eh, medföljande fru med något lite luddigt yrke. Eh, hennes man frågar henne inga frågor om vad hon håller på med. Han vet ju att hon jobbar inom säkerhetstjänsten. Eh, Bente blir en dag kontaktad av en britt som säger sig ha intressanta uppgifter att delge i henne. Och nu läser jag en liten bit ur boken. Bente, hon går då, de har stämt möte på ett galleri och hon beger sig in i galleriet och tycker det är så underligt för det händer liksom ingenting. Det är ingen som kontaktar henne. I rummets mitt står en enorm kub, som ett rum i rummet. Det är inifrån kuben som ljudet kommer. Det är starkt och fyller salen. Hon känner igen det dånande rotorljudet av en helikopter. Hon ser sig om mot trappan och nej, kvinnan följer inte efter henne. Hon går fram till kubens släta yta och lyfter den mörka filtduk som hänger för en öppning. Inne i kuben är allt mörker och flackande skuggor. På en stor duk visas en film. En nattlig skog upplyst av en strålkastare från en helikopter. Ljuscirkeln sveper över trädtopparna som gungar och rister i vinden från rotorblad. Helikopterljudet fyller mörkret. Hallå! ropar hon lågt, men tillräckligt för att höras genom bullret. När ingen svarar trävar hon sig fram till en bänk och sätter sig. Någon är bakom henne. Hon känner det som en tätare närvaro precis bakom ryggen och vänder sig om. Hallå? Tätt intill sitt vänstra öra känner hon nu den lätta beröringen av någons direkt. Tack för att du kom, viskar en man. Genom det smattrande oljudet försöker hon urskilja röstens nyanser. En ung person, tänker hon, talar brittiska engelska med en bildad ton. En akademiker. Han är rädd. Hon känner hur en hand snabbt trycker sig ner i hennes kappficka. Vänta! ropar hon. Filtduken för öppningen i kuben dras undan. Hon hinner skymta en man med ljust, plufsigt ansikte och mörkt hår. Hon springer mot trapporna. Stegen dunsar när hon skyndar sig ner. Hennes spanare är redan ute i den yttre salen och vänder sig om mot henne och pekar. Hon rusar fram till den smala dörren och spanar ut mot de regnmörka fasaderna. Han är borta. Vem är den här mannen och vad är det för upplysningar han vill delge Bente? Bente inser snart att det mannen har smusslat ner i hennes ficka är ett USB-minne. Och på det USB-minnet finns sprängstoff. Det är redogörelse för en topphemlig, en topphemlig aktion som engelska säkerhetstjänsten ska utföra i Syrien. Bente tror att hennes chefer ska bli glada när de får reda på att hon sitter inne med den här informationen, men det blir de inte. Dessutom så får den engelska säkerhetstjänsten upp ögonen för henne och hon inser att hon sitter illa till.